Uppgift 1108. Nu börjar den här prioriteringsregeln att gälla. Som ni vet att man måste ha prioriteringsregel för att få det rätta svaret. Till exempel då, man måste börja med parentes och sen exponenter eller upphöjningarna. Och sen kommer de multiplikation och division och sist addition och subtraktion. För enkelhetens skull så börjar man med från vänster om det finns två i samma nivå då, om man säger så. Jag förklarar hur jag tänker sen. Men vi ska börja med A, så det här. Ser ni att A har vi en addition och en multiplikation. Enligt prioriteringsregel så gör man först multiplikation. Alltså jag skriver 8 som det är, plus den produkten för multiplikationen, alltså 24. Då har man 32. I B då, jag säger nu, vi har subtraktion och vi har addition där. Om de är i samma så kan man göra att de ska vara... Man kan börja med vänster redan direkt, för enkelhetens skull bara. Men vad ni än gör så kommer det exakt samma svar. Alltså 16 minus 6 är 10, plus 4 är det 14. Börjar man i mitten, till exempel minus 6 plus 4, börjar man med den här, det är också okej. Alltså 16. Minus 6 plus 4 får du minus 2. Alltså, det är också 14. Så var ni än börjar, så länge det är samma nivå, det spelar ingen roll. Men för enkelhetens skull så börjar man med negativ. Med vänster, menar jag. C, så börjar man med parenteserna, som vi har sagt. Alltså 2 multiplicerar med 3 minus 5 är 3 minus 8 är minus 5, så har man negativ 10, därför att vi har en negativ här och vi har ett positiv, ett negativ och ett positiv. Ser ni skillnaden med det nu då, om man tittar på det? Det finns ingen parentes, så vi måste börja med multiplikation, därför att det finns ingen parentes. Så 2 multiplicerar med 3 är 6, minus 8, så får man minus 2. Så.